6.50 ringer klockan. Och då är det bråttom för vi ses klockan 7 utanför husen. Och sen går vi ner mot vattnet. Det tar typ 10 minuter ungefär genom skogen. Jättefin promenad. Och till slut så ser man där. Mina fötter försvann. Oj, oj, oj. Man känner sig som världens hälsosammaste människa hela dagen. Sitting in my throne. Jag har aldrig hört talas om springdans förut. Men det är jättekul. Det är bara att man rör sina lemmar till musik och tar sig framåt samtidigt. Känns lite som man är i en musikvideo. Vi bara kör. Verkligen. Det känns så lätt att ha de här härliga vanorna som att morgonbada och allt sånt där känns väldigt lätt. Eller det är så självklart man bara gör det. För det är verkligen ett annat tempo här, en annan livsstil. Men det är så skönt att vara här. Man kommer verkligen ner i varv. Och de gångerna jag åkt till stan har jag mest känt, nej men nu vill jag åka till Vårdinge igen. Det är en egen liten värld. Och man blir lite barnsligare, typ, på ett positivt sätt. Jag tror att det är för att man skapar mycket. Att man är i en skapande miljö. Att man är i naturen. Och är nära till ateljéerna. Att det blir lite en livsstil också.